Det finns ingen bättre känsla än när man åker ut för. Allt handlar om här och nu. Fart, pudersnö och säkerhet. Skruvar håller bokstavligt talat ihop hela vårt samhälle. Byggnader, broar, tåg, alla tänkbara maskintyper och gigantiska turbiner. Ja, de finns till och med uppe i fjällen. När du sitter och dinglar med benen i en lift, högt över marken, finns det inte utrymme för misstag. Som att slitna skruvar och muttrar lossnar och orsakar ett allvarligt fel. Korrekt använt säkrar Nordlock låsbrickor att ditt skruvförband inte lossnar, även om de utsätts för extrema vibrationer och dynamiska belastningar. Den unika kilåsningstekniken säkrar skruvförband genom att utnyttja förspänning istället för friktion. Vi är experter på skruvförband. Över hela världen, inom alla industrier, på alla typer av maskiner, används våra kilåsningsbrickor idag för att säkra kritiska skruvförband. Varje brickpar kontrolleras noggrant och sedan kontrollerar vi dem igen. Så när du sitter där i liften, på väg upp mot det där perfekta åket, behöver du inte bry dig om vare sig skruvar eller muttrar. För det gör vi, in i minsta detalj.